Matverksjuryn för 2016 års innovationstävling har precis avslutat sitt arbete och jag står här med Frida Ronge som har jobbat med smakjuryn. Berätta hur du upplevt det. Det har varit en fantastiskt intressant dag. Jag upplever att bidragen år för år blir bättre generellt och mer liksom intressanta och att smakerna sitter mer balanserat, vilket är väldigt, väldigt roligt att se den utvecklingen. Så glad att du är tillbaka med, Jörgen. Ja, tack. Ja, men vi ses på forum. Ja, men det gör vi. 27 januari. Ja, det gör vi. Okej, okay, tack. Hej då.